Ja, det var skönt. Det var såklart en jätteskön känsla så här efteråt, och jag tycker också att vi presterade en väldigt bra fotboll med ett bra passningsspel, så att vi är värda 3 poäng trots att vi blir tillbakapressade i slutet efter vi får en utvisning och sista 10 minuter, en kvart någonting, så är vi tillbakapressade. Men jag tycker förutom det så spelar vi väldigt bra i matchen. Vi spelar bra idag. Segern är rättvis. Inga mål idag, men det ser ut som att du har fått ett väldigt stort självförtroende efter de här senaste matcherna. Hur tänker du själv? Ja, spelmässigt tycker jag nästan gick ett snäpp bättre idag än mot Norrköping. Och det, ja, att vi vinner är ju det viktigaste, inte att man själv gör mål. Ni har rätt många skador i laget. Hur påverkar det ett spel då? Ja, det är klart att det påverkar väl lite grann att vad man har tänkt och en otrolig uppställning och sådana saker, och rutinerade spelare som inte är med idag, så ett par stycken, både Melan som är Kristoffer Andersson, och så det är klart att det är liksom ett litet avbräck. Men samtidigt så tycker jag att de som väntar på sin chans, och de unga bakifrån, kommer ju in och visar att de är väl värda att få spela, och konkurrensen är stenhård, så att det är väldigt positivt och många bra ungdomar. Vad tror du det kan ha för betydelse i långa loppet här nu i slutspurten på Allsvenskan? Ja, jag tycker väl att den konkurrensen som blir trots allt här nu, och vi hoppas att vi får tillbaka ett par av skadorna som finns, men ungdomarna visar ju som sagt att de vill vara med och kriga om en plats också, och jag tycker nog att det är positivt inför slutstriden att det kan vara bra för oss. Vad betyder det här för spänningen i Allsvenskan? Ja, det blev ju tajt mellan Elfsborg och Kalmar i alla fall, kan man ju säga. Sen är ju vi lite bakom ett antal poäng i för sig. Men som sagt, det är väl en tredje plats som ger UEFA Cup plats till nästa år, tror jag. Och det hade inte varit fel, så att det försöker vi gå på. Vilket kommer handla om att försvara den här tredje platsen helt enkelt? Vi vill ju komma så högt som möjligt såklart, men nu är det många poäng upp, och så att försvara tredjeplatsen kommer vi ju, det är ju jätteviktigt, och det kommer vi ju verkligen kriga för att göra, så att säga. Den släpper vi inte i första taget, så att vi jobbar på. Var det de svenska mästarna ni mötte här idag på Olympia? Det vet jag inte, det får vi se 9 oktober.